Hej! Riktigt, riktigt varmt välkomna till det här spåret dag två på internetdagarna 2018. Vi ska prata skola, digitalisering, likvärdighet i en riktigt, riktigt härlig blandning. Jag måste ge en eloge till den som har satt dagens rubrik, för när jag var inne och kikade lite på Skolverkets sida här så ser jag ju att både det här med likvärdighet och digitalisering är ju prioriterade områden. Och det är det som vi kommer att behandla här idag. Vi kommer att ha ett väldigt späckat program. En spännande, spännande förmiddag med lite olika inriktningar. Där vi kommer att få lyssna på fyra olika talare. Sen bryter vi för lunch. Därefter kommer vi gå vidare i programmet och prata lite mer åt det tekniska hållet. Fast med användarfokus givetvis. Och sen så kommer det att bli en liten kaffepaus och därefter kör vi avslutningsdelarna sen i eftermiddag. Och jag heter Marie Spets och jag kommer att guida er här under hela dagen. Och det finns gott om plats från Internetstiftelsen här också som kan svara på frågor och hjälpa till på lite olika sätt. Ja, jag tänker egentligen inte bli så långrandig i det här. Annat än det här med att Skolverket och SKL har börjat nu att omsätta alla de här visionerna i praktik, i handlingsplaner, i hur ska vi gå vidare. Och det har varit ganska mycket snack, skulle jag vilja säga. Jag har jobbat länge med digitaliseringsfrågor i skolan. Ja, jag vågar inte räkna hur länge, för då känner jag mig så gammal. Men det är många år nu i alla fall. Och det har gått lite så här, i lite vågor, i lite trender. Men det är faktiskt nu de sista åren tycker jag som man ser att det börjar hända saker. Och det är nu man har tagit riktigt stora rejäla krafttag de sista tre åren egentligen tycker jag på nationell nivå för att försöka verkligen kraftsamla i de här frågorna. Så luta er tillbaka. Enjoy the ride. Och så hälsar jag Peyman Vahedi från Kramfors och välkommen på scen. Tack så mycket. Hej allesammans. Tack för att ni är här och tack för att jag har fått vara här. Mitt namn som sagt Peyman Vahedi, rektor på Ådalsskolan i Kramfors. Det är en kommunal gymnasieskola med ungefär 650-700 elever. Däremellan pendlar vi genom läsåren här senaste tiden. Jag har ju som sagt en tvådelad insats idag och tänkte tala om i början. Är man kommunal tjänsteman så handlar det om att egentligen tala om hur vi har tänkt. Jag säljer ingen produkt, jag tvingar inte andra att tänka som vi. Däremot är det viktigt att förstå hur vi har tänkt, hur vår personal har tänkt, vad vi har skrivit under på, vad facken anser är riktigt, vilket politiskt stöd vi har fått kring våra tankar, för att också förstå vad det är vi har byggt. Och det är det som vi visar i eftermiddag med den mycket modesta och ödmjuka rubriken. Det här är läget för skolan. Bra att känna till. De övre delarna brukar de som jobbar med skolutveckling tycka är intressant, för man gillar ranking och poster. Jag själv är mest intresserad av de sista punkterna. Det är att vi har låga sjukskrivningstal. Det är att vi minskar resursutnyttjandet och ändå gör mer och bättre saker som är intressanta. Och sen är jag exceptionellt förtjust i att vi har tagit bort hur många chefer som helst och det går bättre än någonsin. För att sammanfatta lite läget så är det så här. Det här var Skolinspektionens enkät i våras när de hade den här reguljära tillsynen. 2014, där det var senast, var det riktigt, riktigt bra, sa de. Nu blev det ännu bättre. Och bland annat så frågar de kring hur kommer det sig att det ser ut på det här sättet om man sticker iväg i vissa delar. Till exempel pedagogiskt ledarskap. Och jag blir lite full i skratt, för vi gör i princip tvärt emot alla råd som ges. Ändå går det så här bra. Definition av digitalisering i skolan. Det här är vad vi har valt att tänka. Det här är på det sättet vi har definierat upp vad det är för något vi satsar på. Och administration kommer jag att prata om både en del under första passet, men den konkreta bygget som vi har, det visas under eftermiddagen. Och till det hör att till exempel infrastrukturen måste man också ha koll på. Det är en av de
fundamentala delarna i att kunna lyckas med digitaliseringen i skolan. Och det här är tufft, det här är jobbigt för många, oavsett vad man har för typ av organisation, om man är fristående huvudman eller kommunal, så är det relativt tufft. Och vi har byggt det med bring your own device och choose your own device infrastruktur som har gjort att väldigt, väldigt många hos oss är nöjd och har den frihet som behövs. Undervisningen, historia för sig. Det här är jätteviktigt att ha koll på vad som sker i klassrummet, och det blir ännu viktigare nu när nationella digitala strategin slår igenom. Men vi vet också att det finns utmaningar, och de kommer troligtvis att växa i och med att digitaliseringen ökar. Stillasittande, spel om pengar för mindreåriga och så vidare. Och det här måste vi ha koll på, det tillhör det kompensatoriska uppdraget bland annat. Så ni bör åtminstone ha sett vad det är för typ av definitioner vi har. Det här är min huvudfråga. Administrativ börda. Lärarnas administrativa börda. Jag har ju förmånen att träffa väldigt många människor, föreläsa för dem. Jag träffar facken, Skolverket, Skolinspektionen och övriga. Och varje gång jag finns framför så många experter så brukar jag fråga. Av alla dessa utredningar, 6-7 regeringsutredningar genom flera decennier nu här snart. Har det blivit bättre eller har det blivit sämre? Allihopa säger att ja, det har då inte blivit någon skillnad. Förmodligen har det blivit sämre. Det vill säga upplevelsen att det här ökar. Och när jag åker runt så frågar jag, vad är det som är stressfaktorn? För det vi hör är dokumentation av kunskapsutveckling. Att vi måste skriva jättemycket om hur det går för eleverna i LMS-system eller något sånt. Men den erfarenhet vi har byggt hos oss, de samtal jag har fört och den erfarenhet jag själv har fått är att det är den fjärde som är den negativt drivande stressfaktorn. Det är alltså juridiska frågorna som är de besvärliga. Som är den negativt drivande faktorn. Tillsammans med generell digitalisering, tempoökning, alltså att flödet av information är oerhört stort, så skapar det arbetsmiljöproblem. Och det är arbetsmiljöparaply kring på allt jag säger ska rymmas under psykosocial arbetsmiljö. Det är på det sättet vi satsar och gör de utvecklingssteg som vi gör. Vi kan ju tänka er, vi har Skolforskningsinstitutet, Specialpedagogiska skolmyndigheten, Skolverket och Skolinspektionen. Om vi bara begränsar oss till våra 4 skolmyndigheter så produceras det väldigt mycket material varje dag. Hur är det när jag en onsdag går till ett möte med elev och familj? Och sen på tisdag eftermiddag har det kommit en rapport där på sidan 323 står det hur man ska bemöta enligt senaste forskningsrapporterna en elev med ADHD-diagnos. Har vi läst det där till onsdag morgon när vi har elevmötet? Nej. Framstår man då som proffs i organisationen? Nej. Och det är det här som är problem med flödet. När det produceras så här mycket skapar det stress för hela organisationen. Och då är frågan. Kan digitalisering överhuvudtaget hjälpa på något sätt? Det är inte alldeles givet. Vi har många som anser att digitalisering har inte hemma i skolan. Det finns det. Tror ni mig inte, logga in på Twitter. Men vi ska titta på lite andra branscher. Vi tittar på fotbollen. Det är ganska bra exempel. De här två herrarna, de var emot digitalisering under väldigt lång tid. De menade att nej, digitalisering i skolan, digitalisering i fotbollen hör inte hemma. Det är människor det handlar om. Vi kommer aldrig kunna ersätta människor. Och så händer det någonting i VM 2010. Det här. Tyskland, England. Tungviktsmöte. Väldigt mycket folk på läktarna. Väldigt många tv-tittare. Det här är uppenbart vad som sker vid 2-1 ställning. Där det är väldigt känsligt och kan vända matchen. Alla i hela världen som ser det här ser det. Förutom den enda som behöver se det. Domaren. Vad innebär det här? Ja, spelarkarriär tar slut och tränare sparkas allt möjligt. Men pinsamheten. Över att hur kan vi tillåta att det här sker? Det här gick ju inte. Så vad kom de här herrarna fram till? Sepp Blatter och Michel Platini bland andra. De sa så här. Vi behöver fler människor.
De skaffade två domare till. De kallas för målområdesdomare. Har ni sett dem någon gång? De står vid målet och mycket av spelet är ju vid mitt plan, men de står vid målet så här. För att visa engagemang. För ja, de har ju lite att göra, väldigt mycket. Och det handlar ju också om existensberättigande. Alltså att nu har man skickats dit med vissa förväntningar. Nu måste jag åtminstone röra på sig. Något år senare händer det här. Bollen är uppenbart inne. Och här ser ni huvudet på den här stackaren. Hans enda uppgift i livet där och då, det är att titta på en rak linje, se om bollen är på den här sidan eller den här sidan. Han behöver inte ens andas då. Han kan göra så här. Det är det enda han ska göra. Tror ni han såg det här? Nej. Något år senare, Italien, 2-1 till Inter när det är hörna, matchens sista spark. Och det är derby, så det är väldigt mycket känslor. Fullsatt på läktarna, då inträffar följande. Det är hörna till Milan och det är matchens sista spark. Il corner dentro, il colpo di testa, Zapata, Zapata, dovrebbe essere gol, è gol, Zapata, lo dice la Goal Technology, al 97esimo, il Milan trova il 2-2, impazzisce la curva sud, al 52esimo della ripresa, Zapata, la palla ha varcato la linea di pochi centimetri, ma tanto basta, finisce qui. Han skriker så fruktansvärt som man tror att det är budgetmöte. Men det här är ett exempel. Jag brukar fråga mina rektorskollegor särskilt. När du har så många människor som reagerar på det här. När interspelarna springer fram och ska pressa fram en beslutsändring i en känslig process. Har man varit med om det någon gång? Ja. Och då, vad gör domaren? Han tar inte ens visselpipan ur mun. Han gör bara så här. Interspelarna, en sekund senare, lägger händerna på huvudet, går därifrån och inser att det är kört. Varför då? För att när klockan har pipit är bollen inne. Du kan tjafsa hur mycket du vill, men bollen är inne. Och då frågar rektorskollegorna. Vilket system i skolan kan ni göra så här mot och tjafset slutar? Dessutom efteråt såg ni, han gick ifrån lite coolt så här. Domaren, såg ni det? Säkert, definitivt, distinkt. I Spanien händer samma sak. Efter att det har hänt, vad säger spelaren? Spelaren säger inte världens bästa liga behöver två domare till. Han kunde ha sagt det, men han sa inte det. Bästa ligan behöver bästa teknologin. Erik Niva säger följande. 4 mixer. Analysa på. Jag ser fram med kulramen. Nu blir det 3. De har börjat. Så här nära är det alltså. Men Jonas Lössel håller den där bollen tillräckligt mycket utanför. Och så på mot in förstår ingenting. För den där känns ju som att den är inne. Men nu har vi kalla, hårda, digitala fakta. Det där känns ju inne, men nu har vi kalla, hårda, digitala fakta. När ni har de känsligaste mötena, där det är infekterat och vårdnadshavarna kommer och är arga, är det logik som dominerar eller känslor? Är det tydlig ansvarsfördelning som dominerar? Eller vem har gjort för lite och vem har gjort inte tillräckligt? För några veckor sedan inträffade. Det finns en risk. Det här har jag visat några gånger nu. Man skrattar, men jag har textat till och med så man hör vad kommentatorerna säger. Håll till godo får ni se. Vad som hände vid 2-0 införde Raheem Sterling. Fälsson eller? Hur kan du missa sig själv? Vad gör han mot? Vad gör han med? Varför har hon en straffning? Det straffar hon dumma. Om inte han kan säga att han är skymd av Piatto. Men det är ju en ganska öppen situation. Han har sagt att du skjortfintar med avvakten. Och fast man gör sig. Du ser att försvararna är inte ens nära. Han gör inte ens något utfall mot Ström.
Ja, men både huvuddomaren med spelförståelse, men straffområdesdomaren också. Varför är det där? Och sen böjer de där huvudet som att han ser allting. Och det är inte så att City behöver hjälp, men här får de med för att göra 2-0. Varför är du där? Och den här frågan ställs här. Var hade löst situationen? Varför är du där? De ställer precis rätt frågor. Målområdesdomaren, han står där och böjer till och med på huvudet som att han ska titta men ser inte. Varför då? Varför ser det ut på det sättet? Vad är existensberättigandet när man har skickats in med sådana arbetsuppgifter som man uppenbarligen inte klarar av att leverera och motsvara förväntningarna för? Jag har samlingsnamn för målområdesdomarna och den förväntning som har bundits till dem. Vet du vad det är? Lärarassistenter. Man har pekat ut arbetsuppgifter och binder förväntningar till människor som de inte kommer att kunna leverera till. Citat, 2 veckor före valet från en av våra mäktigaste politiker. Det var inte från utbildningsdepartementet. Hon sa så här. Lärarassistenter är en viktig reform. De kan bland annat uppdatera telefonlistor. Efter att min fru väckte mig i tv-soffan efter att ha svimmat. Så tänkte jag, ja, så här ser det ut. När man tänker lagstifta eller skapa sådana incitament att det får spridning. Men är inte beredd att lagstifta så att enskilda leverantörer inte stänger in data så de där uppdaterade telefonlistorna går att komma åt från alla system. Så när ni hör mig i eftermiddag, visa vad vi har byggt, så behöver ni fundera. Hur går det här om vi gör det analogt och manuellt? Tänk på den här rörelsen vid målgårdsområdet. Sådana ska vi ha i korridoren som går runt och uppdaterar telefonlistor för 500 000 om året. Jag läste utdrag idag från uppdragsbeskrivning för lärarassistenter i någon kommun där det stod att lärare ska inte göra vaktmästerisysslor, det ska lärarassistenter göra. Nej, det ska vaktmästare göra. Så när vi under 15-20 år har tagit bort en mängd resurser och nu klär det i något nytt och slänger in människor som dessutom är svåra att få tag i. Det är inte så att det bara dräller av kompetenta lärarassistenter heller. Då kommer det inte lyckas. Så hela lösningen är inte människor. Det här sägs om juristbranschen. De som klarar av att integrera mängder med information och kommunicera det med rätt målgrupp på rätt sätt, de kommer klara av det här. Och varför ska en människa gå igenom 20 000 avtal när en dator kan göra det mycket snabbare? Den frågan behöver vi ställa. Det som hör till är följande. Restskatten och betygen är snart de enda som vi behöver vänta på under hela året för att få besked om. Resten går att lösa genom att följa i realtid och se hur ligger jag till. Och nu börjar rösterna höjas även för att restskatten vill man logga in och kolla hur man ligger till så det inte blir en överraskning och kan förbereda sig. Höj samma röster för betyg? Nej, tidigare åldrar istället. Men samma typ av lång, icke-modern typ av informationsförmedling. Och så finns det här som handlar om lite likvärdighet om hur man behandlar olika myndigheter. Vi har alltså ett fall där CSN med huvudkontor i Sundsvall talar om att de vill vara en automatiserad myndighet. Det här var från 2015. De satsade 500 000 eftersom de ansåg att en veckas svarstid inte är okej. När jag träffar mina skolledarkollegor och lärarkollegor så säger jag så här. En veckas responstid för ett ärende, känns det kort eller lång? De allra flesta säger väldigt kort tid. Vi måste skynda oss enormt för att kunna svara på någonting inom en vecka. Men den här myndigheten säger nej. En vecka är för lång tid, vi ska gå ner till några timmar, men ambitionen är direkt vid ansökan. Svara, är det möjligt eller inte? Det här är ett sätt att hantera myndigheten och visionerna. Och nästa är skolor som är hos väldigt många olika huvudmän.
både kommunala och fristående, som inte har en gemensam syn på det här eller plattform att bygga kring. Sammantaget är det så här, vi får väldigt mycket av den här typen av respons. Och som ni har sett, alltså positiv feedback i all ära. Men det är inte hokus pokus. Det är ganska enkelt. Det vi gör, det vi har byggt, handlar om synen på vad som krävs för att 2018 var i sin samtid. När man talar om för mig att vi verkar vara en innovativ skola. Ja, vi hade varit innovativ 2002. Det vi gör idag är bara att hinna ikapp vår samtid och bygga ett system som klarar av att låta maskiner göra det de är bäst på och människor. Det människor är bäst på. Generellt, och det kommer jag återkomma till i eftermiddag. Låt det negativa göras av maskiner. Låt människor, främst inom skolan med unga, bygga relationer. Hur många av er är det som har anmält sms-tjänsten hos Folktandvården för kränkande behandling? Eller dåligt bemötande? Där har ni ett exempel. Näst sista raden i den där sms som kommer som talar om att du har tid imorgon. Vad är det som står där? Innan med vänlig hälsning. Om du inte dyker upp så kostar det 300 kronor. Ersätt det där med en person. Hur många skulle det behövas i Sverige för att göra samma sak? Det är fråga ett. Fråga två. Hur känns det för er om ni håller på att borsta tänderna klockan 10:30 och sen så kommer det någon som ringer och säger hej, det här är Berit från Folktandvården. Jag skulle bara vilja tala om för dig att du har tid imorgon. Hur gullig Berit än är så kommer det kännas lite sisådär när hon säger om det inte dyker upp så kostar det 300 kronor. Inom en månad kommer vi ha anmälan för dåligt bemötande. För så funkar det idag. Men den tjänsten klarar av sitt jobb alldeles utmärkt. Det ses nästan som en service. Åh, påminnelse, bra. Den här fördelningen behöver vi hitta även inom skolan. På varje enskild skola. Och verklig digitalisering ändrar beteenden. Och det är det jag kommer att återkomma till även i eftermiddag. Vi har ändrat vår personals beteende. Och det handlar inte bara om måluppfyllelse att nå bättre resultat liknande. Det är i grunden demokratifråga. Jag hörde någonstans att Google har 52% av skolmarknaden. Det är i användaränden. Vi har leverantörer som har till och med ännu större andelar. Här handlar det om att fundera på var är datat? Var hamnar datat? Vad kan man göra med det här? Om man formar, precis som vi hörde i förmiddag, sina tjänster utifrån våra barns beteenden. Vilka beteendeförändringar kan man få till? Har ni följt debatten om fler skoltimmar i idrott? Det är hett nu. Det blir verklighet och det är jättejobbigt för många med både bristen på lärare och lokaler. Om de här stora IT-leverantörerna skulle gå ihop, jag är beredd att satsa hela mig på att de skulle få väldigt många av våra unga att göra det som behövs fysiskt. Till exempel får de hoppa vart tionde steg. De skulle kunna lägga in någon belöning som gör att man går nio steg och sådär. Helt utan anledning korridoren. Ni vet den här, vad heter de här? Man gick och hittade överallt. Pokémon Go, precis. De här grejerna kan de få till, men när staten vill nå barnen så tar det lång tid av utredning, hela riksdagsprocessen och sen beslutas det. Och om vi har tur och alla vill och kan och resurser finns så kanske det införs inom 5-6-7 år. Och det här är ett bekymmer. Vi måste alltså få bättre möjlighet för de som vi har valt att styra det här och inte folk som kommer från sidan. Företag med andra syften. Kina nämndes ju några gånger. Produkt och försäljning, konsumtion är ju ett bekymmer i sig, men det där andra är ju ännu värre. Där man faktiskt kan styra social kontroll och ideologier som slår igenom. Så det arbete vi gör har sin viktiga grund i vår syn på demokrati och var vi anser elevernas data ska finnas. Hos oss finns det i Kramfors och hos IT-enheten i vår kommun. Och det är därifrån vi har byggt de tjänster som jag kommer att visa i eftermiddag. Det som är viktigt att känna till, jag repeterar det så att det blir det sista som ni har med er härifrån. När jag visar tjänsterna som våra lärare jobbar i ska ni ställa frågan.
Kan man göra det här manuellt och eller analogt? Skulle det vara bättre eller sämre än den tjänst vi har byggt? Och grundsynen på varför människor inte kan göra saker längre har ni fått se några exempel på idag. Tack så mycket.